Halleluja. Jag har trivts så otroligt bra här. Olen viihtynyt erittäin hyvin täällä. Jag blev så inspirerad så jag tappade rösten. Halleluja. Det är helt underbart att vara bland troende. Ihana olla uskovien keskuudessa. Jag tror inte att vi alltid förstår vilken välsignelse det är att ha kristna vänner. Me ei aina ymmärretä, miten siunattua se on meidän uskovia ystäviä. Och verkligen få dela det här kristna livet tillsammans. Saamme jakaa tätä kristittyä elämää yhdessä. Så ska vi be tillsammans. Rukoillaan yhdessä. Halleluja. Sharala barala bashinde. Shikura bashambra kwashe ya fuha shikunda tatora toshe. Helig Gud. Vår skapare. Luojamme. Som formade oss, Herre. Joka muovasit meidät. Till att leva här. Elämään täällä. Till ditt namns ära. Sinun nimesi kunniaksi. Välsigna oss, Herre. Siunaa meitä. Rör vid våra hjärtan. Kosketa sydämiämme. Befria oss, Herre. Vapauta meidät. Att tjäna dig. Palvelemaan sinua. Att vandra här. Kulkemaan täällä. Tillsammans med dig. Yhdessä sinun kanssa. Herre, förlös Herra, vapauta. band. Halleluja. Tack att den ondes makt är krossad. Halleluja. Valta on voitettu. Och vi kan vandra i din seger, Jesus. Me voimme kulkea sinun voitossa. Tack, Jesus, att du har sagt att den svagaste ska få bli en hjälte i ditt rike. Och vi ger dig äran, Jesus. Du alena ska få äran, Jesus, för allt du gör och allt du är, Herre. Halleluja. Låt den här skaran här vara med och erövra vårt land. I affärslivet, i vardagen. Herre, du reser upp din armé. Och vi vill se det, Herre. Det är så många som har bett om det. Och vi tror att det är verklighet om en tid. I Jesu namn, i Yeshua HaMashiachs namn. Amen. Amen. Alltså när jag lyssnar till de här vittnesbörden här idag, kun kuuntelin näitä todistuspuheenvuoroja, så jag blivit så välsignad. Se on siunannut minua. Och det är så många här som, jag tänkte säga, alla bär på någonting från himlen. Kaikki kantavat jotain taivaallista. Och den här världen här utanför väntar på dig. Ja tämä maailman ulkopuolella odottaa sinua. I Romarbrevet står det att hela skapelsen väntar på att Guds söner ska träda fram. Roomalaiskirjassa lukee, että koko luomakunta odottaa, että Jumalan pojat astuvat. Guds söner där i Romarbrevet, det är ett ord som verkligen betyder mogna män och kvinnor som träder fram. Jumalan pojat tässä tarkoittaa kypsiä miehiä ja naisia, jotka astuvat esiin. Jag tror inte att vi alltid riktigt förstår hur viktigt det är att vi lever det liv som vi har i Gud. Mä en ymmärrä, kuinka tärkeää se on, että elämme sitä elämää, mikä meillä Jumalassa. Världen här utanför väntar på dig. Maailma odottaa sinua. De vill se ditt liv. Ne haluaa nähdä sun elämää. De vill se din familj. Nähdä sun perheen. De vill se ditt företag och allt vad du gör. Nähdä sun yrityksen, kaiken mitä sä teet. Halleluja. Och när vi bestämmer oss för att leva för Gud, Ja kun me päätämme elää Jumalalle, så händer det något i våra liv. niin jotain tapahtuu meidän elämässä. Och jag är så otroligt tacksam till Jesus att han frälste mig. Olen kiitollinen, että Herra pelasti minut. Det är nåd. Se on armoa. Jag skulle kunna vara fullständigt förstörd om jag skulle ha fortsatt det som min ungdom var med om. No, se on täysin tuhoutunut, jos olisin jatkanut sen nuoruuden tietäni. Men jag fick bli frälst. Ja sain pelastua. Och jag vill vara med och se många komma till Gud. Ja tahdon nähdä monien tulevan Jumalan luo. Jag hade min andliga födelsedag för 1 år sedan. Den
14 oktober. 14. lokakuuta oli hengellinen Så jag syntymäpäivä. just haft min andliga födelsedag också det här året. Viettänyt tänä vuonna sitä hengellistä syntymäpäivää. Men i fjol så sa jag Jesus, jag skulle vilja ha en födelsedagspresent. Ja viime vuonna sanoin Jumala, haluaisin synttärilahjan. Vet du vad som hände? Tiedätkö mitä tapahtui? Ja, vi hade en pastor som var på bibelskolan och jag lämnade av honom från bilen. Pastori siellä Raamattu koulussa ja jätin hänet kyydistä. Och mitt i allt så står det en man där framför den öppna dörren. Ja sitten sin auton oven edessä seisoo mies. Han står i sina pyjamas. Han seisoo pyjama päällä. Han hade just kommit från fängelset, från polisens butka. Hän oli päässyt just putkasta ulos. Och så frågar han om jag kan föra honom till Lovisa. Hän pyytää kyytiä Lovisaan. Jag sa åt honom att jag faktiskt inte kan göra det, men jag kan föra det till busstationen eller så vidare. Sä että sitä en voi tehdä, voi viedä vaikka bussiasemalle. Och på den vägen blir han frälst. Sillä matkalla hän tulee uskoon. Halleluja. Det var min födelsepresent. Men ett faktum är att när jag såg honom, Tosiasia on, että kun näin hänet, han såg hemsk ut. hän näytti kamalalta, Han luktade illa. haisi pahalta. Ingen vill ha en sån människa i sin bil. Ei kukaan halua tällaista henkilöä autoon. Men jag kände i mitt hjärta, det här är något av Gud i det här. Mä tunsin, että tää on jotain Jumalalta. Och jag säger det här därför att vi behöver vara observanta vilka människor vi möter. Sanon, että meidän pitää huomioida, keten me Så kohtaamme. känn efter, är det Gud? Joten tunne, että onko se Eller vad är det Jumalasta som händer? vai mitä tapahtuu. Så han blev frälst, halleluja. Eli hän sai pelastua. Men vi ska fortsätta där vi stannade igår. Jatketaan siitä, mihin eilen jäätiin. Är du färdig att stå ensam? Oletko valmis seisomaan yksin? Därför att den här ensamheten är jätteviktig. Yksinäisyys on tärkeää. Sen är det en helt annan sak att vi måste koppla ihop med Kristi kropp. Sitten on ihan eri asia, että olla liitettynä yhteen Bibeln Kristuksen säger ruumiin att kanssa. vi är lemmar varandra till tjänst. Me olemme toistemme palveluksessa olevia ruumiinosia. Och Jesus säger så här att han fogar samman kroppen som han vill. Jossa hän liittää yhteen ruumiin niin kuin hän haluaa. I församlingsliv så är det, har man alltid årsmöte och säger att du ska göra det och det och det. Och det är inte kanske alltid Gud. Seurakunta elämässä on se, että vuosikokoushan, että sä teet sitä ja sä teet tätä, mutta ehkä se ei ole ainoa Jumalasta. Men när du lever med Gud så ska du fråga Gud, vilka lemmar har du liksom vill att jag ska leva tillsammans med? Kysy Jumalalta, että kenenkä osien kanssa mun tulee elää. Och jag har märkt att Gud, han liksom fogar samman mig, inte bara med dem som är i den församlingen jag är. Jumala ei johda mua yhteen, vaan mun oman seurakunnan jäsenten Under kanssa. vår tid här i Jakobstad, jag ser några Jakobstadsbor här, halleluja. On aika Pietarsaaressa. Jag skulle inte ha överlevt den kris som gick igenom utan er. Niin en olisi selvinnyt siitä kriisistä, mitä kävimme läpi ilman teitä. Och innan den här krisen som jag upplevde så var jag 110% pingstvän. Ja ennen sitä oli 100% helluntailainen. Och en dag så lyfte Gud mig upp i en syn och jag såg hela Jakobstad liksom från ovanifrån. Eräänä Jumala näytti näystä Pietarsaaren ylhäältä päin. Och så såg jag en massa troende överallt. Ja näin paljon uskovia joka puolella. Och så säger han, det här är min kropp. Herra sanoi, tämä on minun. Aha, det är liksom inte pingstförsamlingen. Och han befriar mig från sektanden. Ja avautti mun tästä. Den är så stark ibland så det är inte klokt. Joka on välillä tosi vahva. Och i det här så måste vi också lära oss att verkligen älska och stå tillsammans med Israel. Ja meidän tulee oppia seisomaan ja rakastamaan Israelia. För de behöver vår hjälp idag. Me tarvitsee tänään meidän apua. De har en duktig armé. Meillä on hyvä armeija. Men Bibeln säger att de kommer att förlora i det slag som kanske kommer snabbare än vi anar. Ja Raamattu sanoo, että he tulee häviämään sen taistelun, mikä ehkä tulee nopeammin kuin osaamme odottaa. Därför att idag så förtröstar de på sina vapen. Koska he tänään luottavat aseisiinsa. Men både Israel och du behöver lära dig att förtrösta på Gud. Mutta Israelin sinun pitää oppia luottamaan Jumalaan. Och en dag så kommer de att vara ett underbart folk. Eräänä päivänä on ihana kansa, som verkligen tjänar Gud och hela vår värld. joka palvelee Jumalaa ja koko maailmaa.
Och vet du att när du blir frälst Ja kun sinä pelastut, så heter du också Israel. niin sinunkin nimi on Israel. Det står så i Romarbrevet 2. Näin roomalaiskirja 2 sanoo. Så välsigna dem. Siunataan heitä. Vi ska gå framåt. Eteenpäin. Så vi talade lite om igår att hur Gud för oss ut i öknen för han där vill lära oss någonting. Puhui meille siitä, miten Jumala vie meidät autiomaahan opettaa. Och vi har hört här idag hur det går neråt och det går upp. Kuulimme, miten mennään alas ja mennään ylös. Det är Guds skola. Se on Jumalan koulu. Det är inte något fel på det när det går neråt. Ei sussa ole mitään vikaa, kun menee alaspäin. Utan han kan operera på något sätt i oss just när vi blir totalt hjälplösa. Jumala voi operoida meissä, kun me ollaan avuttomia. Så lär han oss vem han är. Ja hän opettaa, kuka hän on. När Bibeln säger så här att när lär de känna mig? Kun Raamattu kysyy, että koska he oppivat tuntemaan minut, Så vad säger han sen? mitä hän sitten sanoo? Är det då när vi är på höjden och prisar Gud? Silloin ollaan siellä huipulla ja ylistetään. Det är klart vi känner honom där också. Totta kai tunnemme hänet myös siellä. Men Bibeln säger att de ska alla lära känna mig när jag förlåter dem deras synder. Raamattu sanoo, että me opimme tuntemaan hänet, kun hän antaa anteeksi meidän syntimme. Halleluja. Jag har aldrig varit inför Gud med min synd. Minä olen koskaan tuonut Jumalan eteen mun syntiä Och känt att han är arg på mig. ja tuntenut, että hän on mulle vihainen. Jag får alltid en kram. Saan aina halauksen. Han har inte ens frågat vad det var. En edes kysyä, mikä se oli. Varför gör han så? Miksi hän tekee näin? Han betalar ett otroligt pris för att du ska bli frälst. Hän maksaa korkean hinnan sun pelastuksesta. Och finns det någon som vill tro på att hans försoning betyder något, det är klart han blir glad. Ja totta kai hän ilahtuu, jos uskot siihen sovitukseen. Halleluja. Så besök den där nådestolen ofta. Joten vieraile usein siellä armoistuimen luona. Vi stannade här igår. Jäimme eilen tähän kohtaan. Så vi ska fortsätta. Ja jatketaan siitä. Jag har fått vissa saker som här under dagen som jag upplever på något sätt profetiskt in i vår konferens och in i vår värld helt enkelt. Olen päivän aikana kokenut asioita, jotka ovat profetaalisia meidän aikaan. I öknen så händer någonting med det judiska folket och det händer också med dig. Erämaassa tapahtuu asioita Israelin kansalle, mutta myös meille. I öknen fick de dessa 10 bud. Erämaassa he sai 10 käskyä, Som har präglat hela vår värld. jotka on vaikuttanut koko meidän maailmaan. Och det har gjort att de har verkligen fått lida. Ja he on saanut todella kärsiä siksi. Halleluja, men vi har en bibel. Mutta meillä on Raamattu. Och jag kan inte nog beskriva hur viktigt det är att ha en bibel. Me voi kuvailla, kuinka tärkeää se on, että on Raamattu. Han tog bort den här slaveriets ande. Ne poisti heistä orjuuden hengen. För de hade en identitet som slavar. Meillä oli orjan identiteetti. Och jag tycker att vi hörde lite i vittnesbörd här idag hur Gud tar liksom bort det här negativa i oss. Me kuulimme todisteita siitä, että Jumala ottaa pois sen negatiivisen. Och i öknen så händer något. Ja aavikossa tapahtuu jotain. De var slavar. He oli orjia. Nu skulle de bli ett heligt prästerskap inför hela jorden. Nyt heistä tulisi pyhiä pappeja koko kansan edessä. Och här i öknen gör han dem till ett heligt folk. Erämaassa hän tekee heistä pyhän kansan. Ett utvalt folk. Valitun kansan. Ett dyrbart folk. Kallisarvoisen kansan. Och jag ska visa lite vad det handlar om. Kerro vähän, mistä on kyse. Här i Andra Mosebok 19 så där står, egentligen borde vi läsa de där verserna. Toisen Mooseksen kirjan 19 lukee näin. Jag har inte det här men det står där när Gud utväljer dem. Lukee, kun Jumala valitsee heidät. Så står det att han tar dem till sin dyrbara egendom. Hän ottaa heidät kallisarvoiseksi omaisuudeksi. Och när man tittar i det hebreiska, och jag har talat med rabbiner också. No katsoo sitä hebrean kieltä Så ja rabbien kanssa. i den här meningen så finns alltså ett väldigt speciell betydelse. Tällä virkkeellä on erityinen merkitys. Det är en brudegåva. On tämmöinen morsiuslahja. Alltså de här 10 orden är Jesu brudegåva
till oss. Nämä 10 käskyä on Jeesuksen mursiuslahja meille. Och jag kan höra ibland i församlingar som säger att vi ska inte läsa Gamla testamentet. Ja mä kuulla seurakuntia sanotaan, että ei lueta vanhaa testamenttia. Men vilken dag var det som han gav den här, när han tog den till sitt folk och gav lagen på Sinai berg? Eller? Hän otti heidät kansaksi ja antoi heille tämän lain. Alltså Tora, det är inte egentligen lag, Se on siis lakin Toora. utan det är Guds undervisning. Jumalan opetus. Men vad är det för en dag? Mikä päivä se oli? Vad är det för dag i Nya testamentet? Mikä päivä se on Uudessa testamentissa? Pingsten, ja. Helluntai. Så med andra ord, den helige andes dop, Pyhän hengen kaste. det är hans brudegåva Se on hänen morsiuslahja. som gör att jag kan iklä mig brudadräkten. Ja tekee, että voi pukeutua sen morsiuspukuun. Jag skulle kunna tala länge om det här för det har blivit så dyrbart för mig. Voisin puhua tästä pitkäänkin, se on minulle. Men jag ska berätta en händelse när vi hade en böneresa för många år sedan. Ja meillä oli monta vuotta sitten rukousmatka. Det var faktiskt 2003. 2003. Gud talar väldigt noga klart till mig att vi ska göra en böneresa uppläggs med Finlands östergräns ända upp dit till Kirkenes och ända ovanför Finland helt enkelt. Jumala puhuu sellaisen, että tämä rukousmatka itärajaa pitkin ihan sinne pohjoiseen huippuun asti. Och vi annonserar inte den här liksom, böneresan på något sätt, utan det var rikt från mun till mun. Me ei siitä missään ilmoitettu, vaan se meni vaan suusta suuhun. Och det intressanta var att vi hade på den här böneresan Mielenkiintoista oli, että siellä oli mukana en messiansk jude som hade varit kantor i världens största synagoga i New York. messiaaninen juutalainen, joka oli kanttorina maailman suurimmassa synagogassa New Yorkissa. Han tog emot sin Messias. Hän otti vastaan Messiaan. Familjen lämnade honom. Perhe jätti hänet. Han blev utkastad från synagogan. Heitettiin ulos Och han synagogasta. kom som en bruten man till Finland. Hän tuli murtuneena miehenä Och Suomeen. hittade en kvinna som han gifte sig med. Löysi naisen ja meni naimisiin. Och jag märkte att han var väldigt bruten i sin själ. Huomasin, että hän oli sielulla murtunut. Men vilken man! Tai mikä mies. Halleluja, jag skulle kunna berätta mycket, det tar för mycket tid av mig. Men jag ska säga det att i slutet av vår böneresa, jag körde 900 kilometer hem från Uleåborg ända till södra Finland, till Hangö. Tämän rukousmatkan jälkeen mä ajoin 900 kilometriä Oulusta Hankoon. Och jag tänkte när vi startade från Uleåborg att gänget är trött, vi har bett en hel vecka och knappt sovit något. Porukka on väsynyttä, on viikko rukoiltu eikä paljon nukuttu. Kört 3500 kilometer. Alettu 3500 kilometriä. Sovit på de mest underliga platser. Nukuttu oudoissa På paikoissa. kyrkbänkar ibland. Kirkon penkeillä välillä. Så jag tänkte nu är de helt slut och vill bara sova. Nyt ne on ihan puhkia. Men vet du, de bad så det var inte klokt. Ända från Uleåborg ända till södra Finland. He rukoili koko sen matkan Oulusta. Och när vi kommer in i Nylands län, Kun päästään sen uudelle maalle. alltså jag blev så fylld av den heliga ande så jag började gråta så jag kunde inte köra bussen. Jag måste stanna den på en hållplats. Pyhähenki täyttyi, kun mä itkeä, että mä pystyn enää ajamaan, vaan piti Så jag stiger upp Mä nousen ylös. och så springer Allan Fridman i min famn och vi kramar varandra och han blir helad i sin själ. Ja tää mies juoksee mun syliin ja halataan, hän paranee sisimmässä. Och efter det här så får han som missionär till Tyskland i ett sammanhang där bodde 20 000 judar. Sitten hän lähti Saksaan lähetystyön, löysi 120 000 juutalaista. Och han fick vara till stor välsignelse där. Saa olla siellä suureksi siunaukseksi. Och här för några år så flyttade han hem till härligheten. Muutama vuosi sitten muutti kirkkauteen. Men varför jag vill berätta den här böneresan så när jag hämtar bussen från Hangö Ja kun hain tämän bussin silloin Hangosta, så får jag tankar i mitt huvud att när vi kommer upp till Lappland så kommer vi att möta någonting som representerar Finland och regeringen. niin sain kokea, että me kohtaamme siellä Lapissa jotain, mikä edustaa Suomea ja meidän hallitusta. Och jag tänkte, jag knäpp i huvudet. Tankar det här. Så plingade min telefon och en av mina förebedjare, en messiansk jude, skickade exakt samma budskap. Ja sain sitten puhelimeen viestiä eräältä esirukoilijoilta, missä oli ihan sama viesti. Och han var inte ens med på böneresan. Eikä hän ollut edes mukana tällä matkalla. Så jag tänkte, okej, det är intressant att se vad som händer. No on mielenkiintoista nähdä, mitä tapahtuu. Så kom vi upp till Jorma Lappalainens församling. Tuli Jorma Lappalaisen Jag seurakuntaan. hade en långt bönemöte in på 2 på natten.
natten. Kahteen asti aamuyöllä. Helt underbart bönemöte. Så sov vi på kyrkbänkarna så här. Sitten me nukuttiin siellä kirkon penkillä. Och jag råkade nu sova så att jag hade fötterna mot den här messianska juden Allan Fridman. Sellainen, mulla oli jalat tämän messiaisen juutalaisen kanssa vastakkain. Och 6 på morgonen så sparkar de upp dörren och så kommer det in 2 hemska typer. Aamu 6 ovi potkaistaan auki ja sisään tulee 2. Och så säger de, vad gör ni här? Kysy, mitä te täällä teette? Vi är Lappland 6 och vi äger det här området, vad gör ni här? Me ollaan Lapinnoit ja me omistetaan tää paikka. Mitä te täällä teette? No, jag försökte lite lugna honom. Det var 2, en var en äldre man och den andra var hans kusin. Yritin vähän rauhoitella sen vanhempi mies ja sitten hänen serkkuunsa. Och han hade just kommit från fängelse, mördat sin släkting med 20 knivslag. Just vapautunut vankilasta murhaan takia istunut. Sen var otroliga typer. Uskomattomia tyyppejä. De bedrev en bordell. Ne piti bordellia. Som det kom kvinnor då från öst, från Ryssland alltså. Venäjältä naisia töihin. Och de menade, vad gör vi här? Ja kysyt, mitä me siellä tehdään. Och så heter det, Allan Fridman, han började tala i tunga som en maskingevär. Allan Fridman rukoili kielillä konekiväärin. Jag trodde att han blev rädd. Han springer till toaletten. Och han är en lång stund i toaletten. Pitkän ajan vessassa. Så kommer han ut därifrån. Sitten hän tulee sieltä ulos. Fylld av den helige ande. Täynnä pyhää henkeä. Så kommer han fram till den här unga killen och säger, Tulee tämän nuoren miehen luokse. du mår sådär skit när du har massa demoner runt dig. Siinä ei, sulla on paljon demoneja sun ympärillä. Därför mår du så dåligt. Siksi sä voit Jag är fylld av den helige ande, jag har massa änglar runt mig. Mä oon tällä pyhää henkeä, mulla on enkeleitä mun ympärillä. Och du kan också ha det om du vill. Säkin voit saada Och han såg hur han började svinga. heittää. Så sa han att okej, kom med mig dit i hörnet. Sä tuuppa tonne nurkkaan mun kanssa. Han gav sitt liv åt Jesus. Ja hän antoi elämänsä Jeesukselle. Halleluja. Denna mördare Tämä murhaaja blev frälst. pelastui. Och så frågade en äldre man att vill du också bli frälst? Kysyin tältä vanhalta mieheltä, Och så började vi be för honom, han skaka som ett asplöv. rukoiltiin hänen puolestaan tärisi kuin vehti. Och så säger han, jag är inte riktigt redo än. Sä en ole ihan valmis vielä. Halleluja. Och så talar Gud och sa Jumala puhui. att det är sån här häxkraft som pågår i vår riksdag. Että meidän hallituksessa on tämmöisiä noita voimia. Att det finns konkreta krafter som hela tiden påverkar genom bön vår riksdag. On konkreettisia voimia, jotka koko ajan vaikuttaa meidän hallitukseen. Och så sa Gud att när vi skulle köra då liksom genom huvudet på Finland ända till Kirkenes. Sä olet, me ajettiin Suomen päällä. Och Gud sa att ni stiger inte ut ur bussen förrän jag säger. Ja sanoin, että ette mene bussista ulos ennen kuin minä sanon. Så vi bara åkte och bad och bad. Och jag vet inte riktigt var det var, men det kom upp en sån här hög tundra. En tiedä missä oltiin, kun tultiin semmoiseen tunturin laelle. Och då kände vi, nu ska vi stiga ut. Ja tunnette, että nyt astutaan ulos. Och skulle ni ha sett vilken sån här födslobön som pågick. Ja sitten olisitte nähnyt sen synnytysrukouksen, mikä se Alltså folk de gick på knäna, ropa och stöna. Så de skulle ju skicka oss någonstans till något sjukhus som de skulle sitta oss. Ne oli siellä polvilla ja huusi, meidät olisi varmaan laitettu johonkin laitokseen, jos sen olisi joku nähnyt. Men sakta men säkert svängde den här bönen och det blev en otrolig ljuvlig lovsång. Pikkuhiljaa tämä rukous muuttuikin ylistyslauluksi. Och så tog jag shofaren och började blåsa. Mä aloin puhaltaa shofariin. Och mitt i allt så hör vi ett väldigt ljud, riktigt så fysiskt. Så vi tänkte att vad är det som händer? Yhtäkkiä me kuullaan fyysisesti oikein valtava ääni. Precis som det skulle komma liksom pansarvagnar eller något. Tulisi panssarivaunuja tai jotain. Och så mitt i allt så kommer finska armén med sina snöbilar från skogen. Ja niin tulikin metsästä Suomen armeija. Och vi bara upplevde, nu kom Guds armé. Koitte, nyt Jumalan armeija tuli. Och sen började de köra framför oss och vi körde efter med bussen. Aion meidän edellä, me tultiin Och prisa, halleluja, Gud har en armé. Ylistettiin, että Herralla on armeija. Och så följande dag så vi sov över i Kirkenes och så körde vi, jag minns vad den här vägen heter, som är liksom i Norge just ovanför Finland. Det finns en sån här väg. Seuraavan päivän ajettiin siellä Norjan puolella sitä tietä ihan Suomen. Och det var helt molnfritt, inte ett moln på hela himlen. Taivas oli aivan kirkas. Det var kallt. Oli kylmä. Solen lyste. Aurinko paistoi. Och vi körde riktigt sakta och bara kände liksom hur Guds helighet sänker sig ner över hela bussen. Ja ajettiin hiljaa, koettiin Jumalan pyhyys sen bussin yllä. Och så ser vi en syn.
Ja saimme nähdä näyn. Hur Gud lägger liksom brudeslöjan på Finland. Miten Jumala laittaa sen hunnun Suomen päälle. Så det var så otroligt mäktigt. Ne oli mahtavaa. Och samtidigt som den här synen liksom förs fram i bussen. Samalla kun se näky katosi. Ei katon, vaan de visade den, eller stala ut den i bussen. Mitä julistettiin siellä bussissa. Så kommer det ett regn. Tuli sade. Så här, som ett isregn. Precis som den här, alltså brudeslöjan. Jäinen sade, ihan niin kuin se morsius. Det fanns inget moln. Ei ollut yhtään. Och det kom liksom norrifrån och for liksom över Finland så här. Se tuli pohjoisesta ja levitti Suomen ylle. Och Gud sa, det här är Finlands kallelse. Jumala sanoi, tämä on Suomen kutsu. Och jag sörjer ibland över det att det är så få församlingar som förstår vad Gud vill med sin stad, med vårt land. Että on seurakuntia, jotka ei tiedä, mitä Jumala haluaa heidän kaupungille. Och inte heller över vårt land. Meidän maallemme. Men Gud vill att Finland ska vara en annorlunda nation. Mutta Jumala tahtoo, että Suomi on erilainen valtio. Och jag vet inte exakt, men att någonstans ungefär samtidigt så börjar Antero Laukkanen den här bönen i riksdagshuset. Samoin aikoina Antero Laukkanen aloitti tämän rukoustyön eduskunnassa. Och personligen så måste jag säga att det var mycket som hände i mitt liv den tiden också. Så på något sätt tappade jag en del av den här starka visionen som Gud gav. Munkin elämässä tapahtui asioita ja vähän kadotin sitä vahvaa näkyä. Och nu när vi ser idag hur Finlands regering går absolut emot Guds vilja. Nyt kun näemme, miten Suomen eduskunta menee ihan Jumalan tahtoa vastaan. Så känner jag liksom bara, jag vet inte om jag ska säga vad jag känner. En tiedä, saanko sanoa mitä koen. Alltså när Finland beslöt det här samkönade äktenskap och hela den här galna grejen. Kun Suomi hyväksyi tämän sukupuolineutraalin avioliiton. Jag var helt säker att det kommer inte att gå igenom. Olin varma, että se ei mene. Vi hade bett så mycket. Me rukoiltiin niin paljon. Men när det gick igenom så att jag började gråta som... Kun se hyväksyttiin, mä aloin itkeä. Alltså det var inte bara jag, utan det var liksom anden i mig som bara grät och grät och grät. Ei ollut vain minä, vaan henki minussa, vaan itki ja itki. Och när jag hade gråtit en lång stund så säger den helige ande någonting som är helt otroligt. Ja sitten pyhä henki sanoi jotain uskomatonta. Alltså det är lite svårt att säga det faktiskt. Tämä on jopa vaikea sanoa. Gud sa så här idag. Jumala sanoi, että tänään. Har Finland förlorat sin rättighet att vara en nation inför mig? Tänään Suomi on menettänyt oikeutensa olla maa minun edessäni. Det är allvar. Se on vakavaa. Men det är inte slut ännu, vi kan göra något det här. Ei tälle loppu, me voidaan tehdä tälle jotain. Och det är det som jag vill att den här kvällen ska handla om. Ja haluan, että tässä illassa on kyse siitä. Att vi tar ansvar för vår stad. Me otamme vastuuta meidän och för vårt kaupungista land. ja meidän maasta. För det kan faktiskt svänga. Koska tämä voi kääntyä. Apostlagärningarna 17 från vers 26 framåt så står det så här. Apostolien teot 17 ja 26. Gud rita nationernas gränser. Jumala on piirtänyt valtioiden Han har ritat Finlands gränser. Hänkin on piirtänyt Suomenkin rajat. Och så står det, han har gett oss en Kairos-tid. Ja antanut meille Kairos-ajan. För att vi ska finna Gud. Jotta me löytäisimme Jumalan. Men nu har det gått åt fel håll. Ja nyt on menty väärään suuntaan. Kairos-tid är en tid när sakerna förändras. Antingen till det positiva eller till det negativa. Kairos, aika, ajankohta, kun mennään. Och det är inte bara för Finland. Och inför hans ankomst så är det nationer som kommer att försvinna från världskartan. Ja ennen hänen tulemistaan niin katoaa valtioita maailman kartalta. Men det finns också länder som kan vara ett ljus. Mutta on myös maita, jotka voivat olla valona. Jag vill att Finland ska vara ett ljus. Ja haluan, että Suomi on valo. Vi ska vara en brudnation. Että me ollaan morsian. För det finns en rättfärdighet i roten på något sätt till det finska folket. Och jag är så glad för alla lästadianer som står på Bibeln. Suomen kansassa
On ne vanhustat suuria, kiitollista lestadiolaisista, jotka seisoo Raamatun varassa. Men 96 så profeterar Kjell Sjöberg att det kommer en stor väckelse bland lestadianerna. Kjell Sjöberg profetoi 96, että Och nu är det på gång. tulee herätys. Så Jesu namn intar hela Finland i lestadianer. Nimessä vallattakaa Suomi lestadiolaisista. Halleluja! Sen är jag också glad om ni, kanske vi också ryms med. Iloinen saada että muutkin päästään mukaan. Ja, halleluja. Ja. Det händer något när vi är i öknen. Erämaassa tapahtuu jotain. Tora är inte mera en lag. Toora ei ole enää laki, Utan det är min pappa som undervisar mig. vaan se on isän opetusta. Jag har fått vara med om pappas undervisning. Att sen talar om min himmelske far. On saanut itse kokea taivaallisen isän opetusta. Det är något helt annat än att liksom höra någon predika eller så här. När han undervisar er, No ihan eri asia kuin, että joku saarnaa. så händer det något i ditt liv. No silloin tapahtuu jotain sun elämässä. Jag tror att det här behöver vi lära oss. Musta meidän tulee oppia tämä Vi som företagare yrittäjinä och som helt enkelt nation valtiona, och enskilda människor. yksittäisinä Det är ihmisinä. Gud som har lovat försörja oss. Jumala on luvannut pitää meistä huolen. Vi hade en otrolig tid i Kari som jag sa. Meillä oli uskomaton aika Karjalla. I 5 års tid 5 vuoden ajan så försörjde Gud oss. Jumala piti meistä huolen. Och när jag kom dit och jag såg situationen, man får ingen stor lön med 7 medlemmar. Tuli sinne, niin ei saa suurta palkkaa, kun on seurakunnassa 7. Och alla var pensionärer dessutom. Kaikki oli eläkeläisiä. Ingen var företagare. Ei kukaan ollut yrittäjä. Så sa Gud att det här kommer att räcka 20 år. Jumala sanoi, että tämä riittää 7 vuotta. Men vi kunde leva, jag levde jättebra den tiden. Mä elin hyvää elämää Jag silloin. knäppte mina händer och så var det på trappan. Mä laitoin kädet ristiin ja sitten tavara oli rappusilla. Jag ska inte tala så mycket om det. Men efter 20 år, 7 vuoden jälkeen, eller lite innan det, så ringer plötsligt en jurist och frågar om vårt ungdomsarbete och barnarbete. soittaa lakimies. Och jag visste inte liksom varför, hon sa ingenting, hon bara frågade. Kysyy meidän lapsityöstä, nuorisotyöstä. Något år efter det här så får vi en jättestort arv. Muutama vuosi sen jälkeen me saadaan suuri perintö. Och vi kunde därför anställa 2 ungdomsarbetare. Pystyttiin palkkaamaan 2 nuorisotyöntekijää. Och då exploderade vårt ungdomsarbete. Siitä räjähti meidän nuorisotyö. Halleluja. Helt otroligt. Aivan mahtavaa. Jag ska berätta om Gud leder det lite, om det här bönearbetet vi gjorde. Ja se rukoustyö, mitä me tehtiin. Men i öknen så lär han oss, både om en församling hamnar i öknen så lär han också församlingen ha sann gudstjänst. Jos seurakunta joutuu erämaahan, niin sekin oppii, että onko se todellinen Jumalan palvelus. Och också du som person, du behöver en personlig gudstjänst med Gud hela tiden. Sinäkin tarvitset sitä henkilökohtaista Jumalan palvelusta jatkuvasti. Och han visar också vad är följderna av att inte vara hörsam det Gud säger. Jumala näyttää myös, mitä on, jos on tottelematon. Gud lärde mig den här lydnaden på ett sätt som var ganska otroligt under min tid i Jakobstad. Jumala opetti tottelemista mulle täällä Pietarsaaressa. Jag ska inte berätta så mycket om det, men det är liksom någonting annat när Gud säger att nu vill jag att du lyder mig. On ihan eri asia, kun Jumala sanoo, että nyt mä haluan, että sä tottelet. Om man då inte lyder, Jos silloin ei tottele, så får man ett smäll på rumpan. niin hän antaa läimäytyksen. Och istället så vill man verkligen lyda. Sen jälkeen haluaa todellakin totella. Och igår så var det, frågade jag så här. Eilen mä kysyin näin. Vill du överlåta dig till en process där Gud liksom får fostra dig? Haluatko sinä antautua tähän kasvatusprosessiin? Om du säger ja så kommer han att faktiskt ta det. Ja jos sä vastaat kyllä, niin hän ottaa sinut.
För det är något helt annat när Gud liksom konkret börjar behandla mig och ta tag i saker i mitt liv. On ihan eri asia, kun Jumala tarttuu mun elämään, puuttuu asioihin. Här är den här bibelversen som du kan läsa den på finska. Tässä on tämä, mistä aiemmin puhun. Te olette nähneet, mitä minä olen tehnyt egyptiläisille ja kuinka minä olen kantanut teitä kotkan siivillä ja tuonut teidät luokseni. Jos te nyt kuulette minun ääntäni ja pidätte minun liittoni, niin te olette minun omaisuuteni ennen kaikkea muita kansoja, sillä koko maa on minun, ja te olette minulle pappisvaltakunta ja pyhä kansa. Sano nämä sanat israelilaisille. Alltså det här är en brudegåva. Tämä on morsiuslahja. Ni ska vara min egendom. Te olette minun omaisuuttani. Framför alla andra folk. Muiden kansojen edellä. Ni ska vara ett heligt prästerskap. Pyhä pappiskunta. Halleluja. Det är helt fantastiskt. Ne on mahtavaa. Vad Gud gör. Mitä Jumala tekee. Och det är viktigt att förstå det här. Ja on tärkeää ymmärtää. Vi har en teologi som inom Pingsö speciellt att vi ska härifrån när det blir svårt. Meillä on teologia, joka sanoo, että me lähdetään täältä pois, kun tulee vaikeita. Men hallå! Mutta hallå. Var hittar du det i Bibeln? Mistä sen mukaan löytyy Raamatussa? Att han tar bort oss när det blir den stora vedermödan. Että hän ottaa meidät pois ennen näitä. När Jesus säger tydligt, jag kommer efter den stora vedermödan. Jeesus sanoo, hän tulee niiden jälkeen. Jag skulle ha en hel timme predika om det, men jag ska bara citera det så Tästä här. olisi tunnin saarnaa pitää. Om du läser liknelserna så säger han tar först bort ogräset. Jeesus sanoo, että hän ottaa ensin pois sen rikkaruohon. Först. Ensin. Sen samlar han ihop detta. Sitten hän kerää sen aidon viljan. Så Gud kommer att skaka hela vår värld. Varför? Jumala ravistelee meidän maailmaa. Hela vår värld och mänskligheten sitter fast i falska avgudar. Koska me ollaan kiinni epäjumalassa. Precis som i Egypten så konfronterar Moses alla dessa avgudar som höll folket bundet. Samoin Egyptissä Mooses Och om igen så vann liksom Moses dessa avgudar. Ja Mooses voitti nämä epäjumalat. Och han säger åt farao så här: jag är starkare än dina gudar, kom på min sida. Hän sanoi Farao, että mä oon vahvempi kuin sun Jumala. Och här i avslutningen så kommer Gud att konfrontera avgudar, han slaktar dem. Ja lopulta Jumala oikein tappaa, tuhoaa nämä epäjumalat. Och om du har avgudar så får du också problem. Ja jos sulla on epäjumalia, niin saat ongelmia. Vad är det som är viktigare än Gud i ditt liv? Mikä on Jumalaa tärkeämpi sun elämässä? Det är lättare att liksom leva med Gud om inte man har avgudar. On helpompi elää Jumalan kanssa ilman epäjumalia. Och därför när det slaktande kommer, Ja kun tämä tappaminen tulee, alltså han tar livet av avgudar, hän tappaa nämä epäjumalat. då måste vi vara där Meidän tulee olla siellä och hjälpa människor in i Guds rike. ja auttaa ihmisiä Jumalan valtakuntaan. För det är den stora skörden som kommer. Koska silloin tulee suuri sadonkorjuu. Vi är inte heller vana att få undervisning om Herrens högtider. Ei meitä ole myöskään opetettu Herran juhlista. Vad är det för högtider? Mitä ne juhlat ovat? Vårens högtider, påsken, Kevään pääsiäinen, förstlingsfrukten, uppståndelsen när Jesus steg upp. ensi hedelmän juhla, kun Jeesus nousi kuolleesta. Och pingsten, det är vårens högtider. Ja helluntai, ne ovat nämä kevään juhlat. Och det är som en profetisk kalender. När den 7:e månaden börjar så är det basunhögtiden. Profetaalinen kalenterista tulee 7. kuukausi ja pasuunoin. Basunhögtiden är den dagen Jesus kommer. Se on se päivä, kun Jeesus tulee Det är också takaisin. den stora domens dag. Suuri tuomion päivä. Judarna säger att det var då Gud skapade Adam. Juutalaiset sanoo, että se oli se päivä, kun Jumala loi Och om du vill veta när Jesus föddes så det var med stor sannolik på basunhögtiden. Ja todennäköisesti Jeesuskin syntyi sinä Inte päivänä. på julen. Ei jouluna. Sen kommer det den stora försoningsdagen. Sitten tulee suuri sovituspäivä. Och sen kommer lövhuvudhögtiden som är bröllopet. Ja sitten tulee lehtimajan juhla, hääjuhla. Så om vi har med de här högtiderna så vet vi på något sätt hur den här hans andra ankomst kommer att ske. Kun me tunnemme nämä juhlat, niin tiedämme, kuinka hänen toinen tuleminen tulee tapahtumaan. Och innan basunhögtiden så är det en sån höga dagar där man rannsakar sitt hjärta inför den stora domen. Ennen tätä pasuunansoiton päivää on näitä päiviä, kun tutkitaan omaa sisintä. Och det är väldigt bra att ha en sån där varje år att man kollar
med Gud att hur är allt nu, är det okej? Joo, ja hyvä, että joka vuosi ottaa tällaisen katsauksen, että onko mulla kaikki hyvin. Ja, jag måste tänka om jag ska säga vissa saker. Men jag ska säga det här. Sanon ainakin näin. Hösten 2021 Syksyllä 2021 hade jag flera sådana uppenbarelser från Gud. sain monta ilmestystä Jumalalta. Och en var en så här. Ja yksi oli tämä. Gud lyfte mig på en hög kulle. Jumala nosti mut kukkulalle. Och sen nedanför den här kullen fanns en stad. Ja siellä alapuolella oli kaupunki. Och Jesus kom här bredvid mig. Jeesus tuli mun viereen. Och så sa han, ser du den där staden? Hän kysyi, näetkö ton kaupungin? Ja. Joo. Jag kände inte igen det var ingen storstad och det fanns ingenting speciellt. En tunnistanut sitä, se ei ollut kovin suuri ja siinä ei ollut mitään ihmeellistä. Och så frågar Jesus, Jeesus kysyy, vad ser du? mitä näet? Och när jag liksom tittar i den här synen så plötsligt händer någonting. Katsoin sitä näkyä, niin tapahtuu jotain. Jag flyttades till Egypten Siirrettiin Egyptiin, när domens ängel steg ner. kun se tuomion enkeli astui alas. Och där slutar liksom den här uppenbarelsen. Ja siihen se näky loppui. Och när jag var där inför Gud så förstod jag, det här är det som förbereds. Ja ymmärsin sinne Jumalan edessä, että tätä valmistellaan. Det finns bara en enda plats, det finns ett beskydd. On vain yksi paikka, jossa on varjelus. Var var det? Missä se oli? Bakom blodbestänkta dörrar. Näiden verellä siveltyjen ovien takana. Vi kommer aldrig att möta domen om vi är under Jesu Kristi blod. Me emme kohtaa tuomiota, jos olemme veren alla. Men när jag liksom tänkte på det här, Mutta kun ajattelin tätä, jag tänkte på alla 60 000 människor som bor i Borgå. ajattelin kaikkia Porvoossa asuvia Hur många av dem ihmisiä. vet Kuinka moni heistä tietää, att det kommer en sån här dag? että tulee tällainen päivä. Jag lyssnade på en rabbin som idag är rabbin. Kuuntelin erästä rabbia. När han var ung man Kun hän oli nuori mies, så ledde han en stor drogkartell. hän johti suurta huumekartellia. Han var stormrik. Hän oli erittäin rikas. Så är han på någon fest Hän oli jossakin juhlassa. och så tar han en drog Hän käyttää huumeita. och han visste att nu kommer han att dö. Tiesi, että nyt minä kuolen. Så han dör på taxins bakbänk när de är på väg till sjukhuset. Hän kuolee sinne taksin takapenkille matkalla. Och så berättar han, Ja hän kertoo, han flyttas upp inför tronen. hänet siirretään valtaistuimeen. Och så säger han liksom på sitt sätt, Hän sanoo omalla tavallaan, han mötte King of the Universe. kohtasi universumin Och kuninkaan. han fick se hela himlen. Sai nähdä taivaan, Han fick se hur allting liksom slutar. miten kaikki päättyy. Och så blev han dömd. Hänet tuomittiin. Och han sa att det var så fruktansvärt. Hän sanoi, että se oli niin kamalaa. Allt i hans liv kom fram. Kaikki hänen elämästä paljastui. Och hela det här liksom himlens råd. Ja tämä taivaan Herrens råd slutar man så säga. Herran tuomioistuin. De dömde honom. Ja tuomitsivat Och hänet. han blev helt liksom förstörd av liksom det som väntade honom. Ja hän oli aivan rikki siitä, mitä häntä odotti. Och så säger han åt Jesus så här. Hän sanoo Jeesukselle, Det här kan inte vara rättvist för ingen har någonsin berättat mig att det finns en sån här plats. ei tämä ole reilua, kukaan ei ole mulle kertonut tämmöisestä paikasta. Och han liksom börjar ropa och så vidare. Hän alkoi siellä huutaa. Så säger Jesus till honom så här. Jeesus sanoi hänelle näin. Okej, Selvä. du begär att få få tillbaka Sä pyydät saada mennä takaisin. och du får 3 uppgifter. Saat 3 tehtävää. Du ska ge tillbaka allt det du har stulit. Ann takaisin kaikki, mitä olet varastanut. Du ska berätta om att det finns en sån här plats. Kerro, että on olemassa tällainen paikka. Och för det tredje Ja kolmanneksi, ska du bli en rabbin. susta tulee En ortodox rabbin. ortodoksinen. Och han fick se sin bild. Hän sai nähdä oman kuvan. Hjälp! Så där vill jag inte vara. En minä halua tuollainen olla. Det tog många år. Kesti monta vuotta. Ungefär 20 år efter den han kom tillbaka. Men han är en otrolig rabbin idag. Hän on tänään uskomaton rabbi. Jag har inte hört honom att han bekänner Jeshua som hans Messias. En ole kuullut, Men han talar bättre än vilken predikant som helst. mutta saarnaa kuitenkin. Han fick en uppgift att tala till de ortodoxa judarna om att den här dagen kommer. Hän sai tehtäväksi opettaa ortodoksi juutalaisia tästä tuomion päivästä.
Varför jag tar fram det här är det vi behöver göra någonting för vårt land. Tuon tämän esille, koska meidän pitää tehdä jotain maamme puolesta. För vår stad. Kaupunkimme puolesta. Det är allvar det här. Tämä on vakavaa. Jag tycker att vi kristna i många avseenden vi liksom lever vårt eget liv. Kristit usein eletään omaa elämää. När vi är kallade att vara ett heligt prästerskap. Kun meidät on kutsuttu olemaan pyhiä pappeja. Inför en hel värld. Koko maailman edessä. Halleluja. Jag måste skynda iväg för det, tiden går allt för snabbt här i Kokkola. Men det som är kanske en av de viktigaste saker som händer där i öknen. Mutta tärkein mitä siellä erämaassa tapahtuu. Att du får en rätt identitet. Että saat oikean identiteetin. Du är en Guds ambassadör. Olet Jumalan lähettiläs. Då ska man resa på sig. Silloin pitää nousta. När jag själv var ganska nedbruten. Mä itse olin murtunut. Och jag gick så här. Kuljin näin. Tyngd av alla bördor. Kaikki asiat painoi mua. Plötsligt hör jag Gud säga, res på dig! Yhtäkkiä kun Jumala sanoo, går du där och släpar dina fötter. Och jag förstod liksom att jag ser på ett helt fel sätt på mig. Ymmärsin, että katson itseäni väärällä tavalla. Utan jag är sänd av Gud. Jumala on lähettänyt minut. Jag ska inte gå där och liksom hela tiden gosa mig i det här elände som finns. Det finns ju hur mycket elände som helst. Rypeä siinä onnettomuudessa. Och det är klart att vi kan känna det jobbigt ibland. Totta kai voimme tuntea, että välillä on. Men vi höjer vår blick. Mutta kun nostamme katseemme. Och vi börjar bekänna hans namn. Ja tunnustamme hänen nimensä. Halleluja. För lovsång är det här. Ylistys on sitä. Det är en frukt från läppar. Huulten hedelmä. Som säger homolego. Sanoo homolego. Vad betyder det? Mitä se tarkoittaa? Det är en frukt från läppar som bekänner det han säger. Niin huulten hedelmät tunnustavat mitä hän sanoo. Halleluja. Och kan man sjunga det så blir det ännu bättre. Jos vielä voi laulaa, niin se on vielä parempi. Halleluja. Varför är den här identiteten så viktig? Gud talar väldigt starkt till mig om att om inte jag har en identitet i Gud. Jos mulla ei ole identiteettiä Jumalassa. För när antikrist, liksom den laglösa människan, träder öppet fram. Antikristus tulee esiin. Han är slug. Han on kiero. Han fångar hela mänskligheten på något sätt i sin snara. Hän saa jotenkin vangittua koko ihmisen. Och har jag inte en identitet i Gud. Jos mun identiteetti ei ole Jumalassa. Så kommer jag att föras bort. Niin minut viedään harhaan. Det står att det är många som kommer att falla av. Okei, monet putoavat, lankeavat. Om du läser Matteus 24. Så vi behöver också som kristna få tag i vem är jag. Att jag kan vara trygg i det, jag är Guds barn. Halleluja. Och därför att jag såg det här. Att det är så viktigt med identitet. Och därför sa Gud, du behöver starta en bibelskola. Och det har varit intressant att se människor som är liksom nedbrutna, har en fel bild om sig själv. Hur ansiktet blir ljust. Hur de börjar liksom leva. Och det är sorgligt ibland när man kan vara i en församling och man ser att väldigt nedtryckta liksom ansikten. On surullista nähdä seurakunnassa jotain masentuneita kasvoja. Och det är på riktigt så här att man ser när man tittar på folken om de är andedöpta. Ihmisistä oikein näkee, että onko he täyttyneet Hur pyhällä så? hengellä. Det är ett ljus över den som är andedöpt. Koska ne, jotka on tänne pyhähenkeä. Som lever i den heliga ande. Jotka elää pyhässä hengessä. Och det är den heliga ande som gör att jag vet vem jag är. Ja pyhä henki kertoo, kuka minä olen. Jag var jättedålig att vittna när jag var nyfrälst, för jag var inte andedöpt. Mä olin tosi huono todistamaan Och alussa. jag var i armén och då var jag också med i den här kristna bevärdingsgruppen som fanns. Mä olin armeijassa mukana tässä kristillisessä ryhmässä. Och min kapten, han liksom förstod att jag är med där, så han säger en dag. Mun kapteeni sanoi mulle eräänä Jag päivänä. hade aldrig vittnat före det här. Mä en ollut koskaan ennen todistanut. Så säger han att Kenneth Wittig, Mä sanoin, kuule Kenneth. jägare Kenneth Wittig, ikväll har du aftonandakten. Mä jääkäri, tänä iltana sä pidät iltahartauden. För mina 63 kamrater. Näille kavereille siellä.
Och jag blev helt kallsvettig. Och jag skrev på en lapp någonting vad jag skulle säga. Men jag står där framför så skakar mina händer så jag kan inte läsa vad jag skriver. Men jag sa ungefär bara det här. Guds ande vittnar i min ande att jag är Guds barn, halleluja. Och här bara, vad kan det vara, kanske 5 år sedan. Så var det Word of Faith här i Kokkola. Och så ser jag min bästa kompis i armén. Han var riktigt en buse. Men han var min kompis. Och så kommer han fram i det här mötet. Och blir frälst. Halleluja. Han hade cancer i lungorna. Och nästa gång han for till undersökning så har jag förkortat den här historien. Så var han fri. Men sen efter några år så kom det tillbaka. Och han flyttade hem till härligheten för en tid sedan. Men jag kände sån glädje. Att det är en kompis från armén åtminstone flyttar med. Halleluja. Du kan läsa det här bibelordet på finska. Ja sillä annettiin valta käydä sotaa pyhiä vastaan ja voittaa heidät. Ja sen valtaan annettiin kaikki sukukunnat ja kansat ja kielet ja kansanheimot. Ja kaikki maan päällä asuvaiset kumartavat sitä. Jokainen, jonka nimi ei ole kirjoitettu teurastetun 8 elämän kirjaan hamasta maailman perustamisesta. Den här texten säger egentligen det att om inte du har Guds märke i din panna. Eli jos sulla ei ole Jumalan merkkiä sun otsassa och på din hand. Ja sun kädessä. Så kommer du att höra till den skara som hamnar under antikristväldet. Niin sä joudut siihen antikristuksen vallan alle. Därför att det är inte en vanlig liksom, vad ska jag säga, strid här i änden. Jesus säger att det har inte blivit en så svår tid sedan världen skapades. Så att om inte den helige ande är i mig och jag har Guds tankar så kan jag inte stå emot det här. Och därför måste jag också gå ut med det här tydligt och klart så att människor förstår att verkligen liksom börja söka Gud på allvar. Och vi ska hoppa över det där, även om det var, läs den där 19 versen. Sillä minä olen valinnut hänet, että hän käskisi lapsiansa ja perhettänsä, joka jää hänen jälkeensä, noudattamaan Herran tietä ja tekemään sitä, mikä vanhurskaus ja oikeus on, jotta Herra antaisi Abrahamille tapahtua, mitä hän on hänelle luvannut. Alltså det är ett villkor att jag lär mina barn. Eli on ehto, että mä opetan lapsiani. Och när det här ordet träffade mig kun tämä sana osui minuun, så visste jag att jag måste göra bättre. Tiesin, mitä tehdä parannusta. Jag behöver liksom ta mina barn till mitt hjärta på ett annat sätt. Tarvitsee ottaa lapset sydämelleni uudella tavalla. Precis som jag berättade om Natanael, att gå till Gud själv och be. Niin Natanael itse rukoilemaan Jumalaa. Johannes som var här, en näst yngsta son. Toiseksi nuorin poika. Han berättade precis åt Gud att det ska vara, han ville ha en cykel, den skulle vara röd och den skulle ha svarta hjul och riktigt i detalj. Hän kuvaili Jumalalle yksityiskohtaisesti, millaisen pyörän hän haluaa. Och en dag så kommer han hem. Eräänä päivänä hän tulee kotiin. Men exakt en sån cykel. Som han hade fått. Minkä hän oli saanut. Det som man lär sina barn att be. Opetat heidät rukoilemaan. Halleluja. Ja, vi ska så småningom gå in i bönen, även om jag har inte hunnit så långt jag önskar. Siirrytään kohta rukoilemaan. Vi måste förstå vilken tid vi lever. Meidän täytyy ymmärtää se aika, jossa elämme. Vi lever i en annorlunda tid. Elämme erilaisessa ajassa. Vad är det som i det stora hela kommer att ske det här? Ja se, mikä suuressa kuvassa tulee tapahtumaan. Han separerar det äkta från det falska. Hän erottelee aidon epäaidosta.
Och vi kommer att se, precis som det har skett i Israel med Hamas som har visat ett sånt ont ansikte som man blir chockerad. Sama kuin on Israelissa nähnyt, Hamas on näyttänyt tämän kauhean pahuuden. Alltså en ondska som är helt obeskrivlig. Pahuus, jota ei voi kuvailla. Att medan de våldtar en kvinna Et samalla kun he raiskaa, så hugger de av händerna, niin he hakkaa poikki kädet, fötterna, jalat, medan hon lever. ja hän elää vielä. Alltså det är en sån brutalitet så det finns inte ord att säga. On semmoista raakuutta, että sillä ei ole sanoja. Inför mamman så band de ett taggtråd barnen fast och tänder eld på dem. Äidin edessä sytytetään lapsia palamaan. Innan de tar livet av mamman också. Men först ska hon se det här. Alltså det är en sån brutal ondska så det finns inte något liknande. Niin raakaa pahuutta, ettei vertaista ole. Och så ropar hela världen att Israel gör fel när de... Koko maailma huutaa, että Israel tekee väärin. Det är helt sjukt. No ihan sairasta. Och det som kommer att hända är att den här ondskan stiger fram till ytan. Varför? Ja tämä pahuus nousee pintaan, koska För Gud måste ha rättighet att döma det. Jumala tarvitsee oikeuden tuomita sen. Och lyssna. Kuuntele. För det kommer att bli som en domstol i ändens tid. Alltså Guds domstol. Tulee Jumalan tuomioistuin. Och också i Finland så när det sker saker och ting så behövs det vittnen. Ja myös Suomessa tarvitaan todistajia. Och när djävulen plågar dig Ja kun paholainen kiusaa sua, kan göra jätteonda saker. voi tehdä tosi pahoja asioita. Då blir det ett vittne. Siitä tulee todiste. Jag är ett vittne om. Minä olen På todiste. den stora domens dag så kan jag säga det var de där. Tuomion päivänä sanat sen. Det var djävulen som plågade mig. Niin paholainen, joka kiusasi. Och Gud har rättighet på riktigt att döma djävulen och alla hans hantlangare till en eld som aldrig tar slut. Ja sitten Jumalalla on oikeus tuomita paholainen sinne ikuisen tuleen. När jag var i Karis Kun olin Karjaalla, så fick jag en bil när jag bad. sain auton rukousvastaavassa. Jag hade husbil men jag behövde en liten bil. Mulla oli asuntoauto, mutta tarvitsin pienen auton. Men jag blev påkörd 6 eller 7 gånger. Körde de på min bil och satt aldrig en lapp. Mutta 6 tai 7 kertaa joku kolaroi mun autoa eikä ikinä jättänyt lappua. Och först blev jag jätteledsen. Ensin mä olin tosi surullinen. Men sen sa jag att Gud så här. Sitten mä sanoin Jumalalle. Varje gång de kör på min bil så ska de bli frälst. Joka kerta kun kolaroi mun autoa, niin sitten pitää tulla Så uskoon. varsågod och kör på min bil. Ole hyvä, kolaroi vaan. Och den sista gången det hände så körde de en traktor rakt på min husbil. Ja viimeisen kerran traktorilla suoraan tähän. Den stor frontlastare. Iso Kofångare såg ut som en. iso traktori tuli. Men människor blev frälsta, halleluja. Mutta ihmisiä tuli uskoon. Man ska vända det på rätt sätt. Ja pitää kääntää oikein päin asiat. Vad som än händer något negativt så prisa Gud, säg halleluja mera. Mitä tahansa tapahtuu, niin ylistä vaan, saa lisää, Så att människor ska bli frälsta. että ihmiset pelastuu. Halleluja. Man får ha roligt med Gud också. Jumalan kanssa voi pitää myös hauskaa. Jag skulle vilja visa någonting, jag måste lite hoppa framåt Haluan vielä här. Ska näyttää se. jotain. Det där. Jag skulle vilja visa det här. Tämä asia vielä. För att förstå hur viktig församlingen är. Ja me ymmärretään, kuinka tärkeää Den levande Gudens församling. elävän Jumalan seurakunta. Det finns ingen väckelse i världen som inte har varit kopplad till en församling, till levande kristna som ber. Maailmassa ei ole herätystä, joka ei liittyisi elävään rukoilevaan seurakuntaan. Det här är torget. Tämä on tori. Där lever folket. Siellä ihmiset elää, De köper och säljer och gör sina affärer. ostaa ja myy siellä. Där är företagen, allt sker. Man tänker det här är liksom det människans torg där allting händer. Tämä on se, missä kaikki tapahtuu. Men för att det här livet här på torget ska fungera Ja jotta tämä tori-elämä toimii, så behövs vissa saker. niin tarvitaan tietyt asiat, Så att Gud kan välsigna det. että Jumala voi sen siunata. Det här är regeringsbyggnaden där, Tässä on hallintorakennus, vad heter det, regeringen. siellä istuu hallitus, Där besluten gör hur man ska leva på torget. missä tehdään päätöksiä, kuinka torilla Men eletään. de kan inte göra rätta beslut om inte finns någonting som hjälper dem. Te ei voi tehdä oikeita päätöksiä, jos ei joku auta heitä. Och det här är församlingen.
Tämä on seurakunta. Församlingen måste ha en röst rakt in i regeringen. Seurakunnalla pitää olla ääni suoraan hallitukseen. Om inte det här finns Jos tätä ei ole, så blir livet på torget fel. niin torielämästä tulee väärää. Vi kan inte förvänta oss att de gör rätta beslut Me emme voi odottaa, että he tekevät oikeita päätöksiä. om inte de vet vad Bibeln säger. Jos he ei tiedä, mitä Om Raamattu inte finns sanoo. en röst som säger att det här är Guds väg. Jos ei ole ääntä, joka sanoo, että tämä on Jumalan tie. Och inte bara det, utan att det finns en bön. Ja tämä on rukous. Varför är bönen viktig? Miksi rukous on tärkeä? Därför att bönen skapar ett beskydd. Koska rukous luo turvan. Så att inte demoniska krafter får liksom påverka vår regering. Ettei demoniset vallat pääse vaikuttamaan Och det är det meihin. här som vi glappar i på något sätt, varför vår regering har gjort dumma beslut. Ja tässä on joku puute, kun meidän hallitus on tehnyt niin tyhmiä Så päätöksiä. församlingen har en uppgift, inte bara att sköta om sin egen kyrka. Meillä on tehtävä ei vain omasta seurakunnasta. Det här är på Åland. Tämä on Ahvenanmaalta. Jag var pastor i den här pingstförsamlingen i många år. Oli monta vuotta pastorina. När jag kom dit så kände jag så här, Tulin sinne, niin koin. att vi skulle göra så som vi gjorde i Karis. Ja tehdään niin kuin Karjaalla tehtiin. Vad gjorde vi i Karis? Mitäs me tehtiin Karjaalla? Jo, Gud sa att vi skulle verkligen be för vår stad. Jumala sanoi, rukoiltaan kaupunkin Och han puolesta. sa att du måste förstå att du är inte pastor bara i Betel, du är pastor i den här staden. Sä et ole pastori vain Beetelissä, vaan tässä kaupungissa. Men vi började ha ett otroligt bönearbete. Me tehtiin suuri rukoustyö. Jag minns den ena torsdagskvällen när vi proklamerade krig mot häxkraft på stan. Ja eräs torstaina me julistettiin sotaa noita voimia vastaan. Och tro det eller inte, Ja usko tai älä. följande dag Seuraavana päivänä så sparkar en stor man upp dörren och står där i dörröppningen och så säger han så här. yksi iso mies tulee sisään sanoo näin. Jag kommer från ett möte på den här mörka sidan. Ja tulee kokouksesta sieltä pimeältä puolelta. Och jag kommer bara att säga att vi har också proklamerat krig mot er. Ja mekin ollaan julistettu sota teitä. Så här konkret var det. Är inte underbart? Ihan ollaan selkeitä. Halleluja. Och det blev ett världens krig Ja tuli todella sota. som pågick liksom 5-6 månader. Se jatkui 5-6 kuukautta. Folk blev sjuka, Ihmisiä sairastui, deprimerade. asentui. Och jag ringde liksom så att vi hade bön och fastedagar varje lördag. Meillä oli rukous ja paasto joka lauantai. Så jag ringde hela Söderfinlands alla lovsångare och allt som kom och hjälpa oss. Soitin kaikille ylistäjille ja Och sen i maj någon, det här skedde någon i januari, den här proklamationen. Julistus oli tammikuussa. Och i maj så Toukokuussa sitten. var vi samlade och vi upplevde alla att nu vill Gud att vi gör en sån här riktig proklamation. Voitte, että Jumala haluaa, että me tehdään julistus. Så vi hade såna här pålar, vi skrev bibelord. Kirjoitettiin tämmöisiin keppejä kylttejä. Och i Karis var det 7 vägar som kom in till stan. Karjaalle tulee 7 tietä. Så vi gav en stor slägga, Annettiin delade upp oss i team jakauduttiin och en ryhmiin. 4 liters oljekanna var och en. Jokaisen 4 litran öljykanisteri. Och så får vi till de alla vägar som kommer in till Karis. Vi slog den där pålen ner Me iskettiin ne pylväät sinne och maahan. proklamerade. Vi skrev under fötterna kick, Kirjoitettiin sinne kengän alle kick. som betyder Kristus intar sig till Karis. Kristus ottaa. Och vi proklamerade att den här staden tillhör Jesus. Julistettiin, että tämä kaupunki kuuluu. Vi slog ner de där pålarna och gick med oljekannan över vägen. Iskettiin ne pylväät sinne ja kuljettiin öljyn kanssa. Det fanns en bar där man öppet sålde droger. Se oli baari, missä Det luktade cannabis långt ut på gatan. ja siellä pitkälle kadulla. Där gick vi med oljekannan runt och stod där och sa Jesu namn, stryk härifrån. Siellä mentiin öljyn kanssa, että Jeesuksen nimessä häipykää. Så gick vi runt teaterhuset där ledaren för teaterskolan var en av de högsta satanister i stan. Sitten kierrettiin teatteria, missä tämä teatterin Och det är sånt som kommunen betalar. Tästä kunta maksoi, Att man har sådana ledare. että on tämmöisiä johtajia. Alltså han var helt galen. När det kom en ny kull så sa han att vi lagar en rundring här. Hän oli ihan hullu, kun sen tuli uusia oppilaita, hän sanoi, että tehdään tämän piiri. Så stiger var och en i sin ordning in i ringen och säger att åk alla satan över dig. Ja jokainen sitten vuorotellen Och det hände hemska saker med de här eleverna som kom till Betel och ville ha förbön. Ja se tapahtui kamalia, kun nämä tuli No, vi gick med oljekannan runt hela huset.
Me kierrettiin öljyn kanssa. Och bara satt händerna på det huset och sa stritt härifrån i Jesu namn. Sanoitte, että häivy Jeesuksen nimessä. Vi är lite tokiga. Me ollaan vähän hulluja. Men vet du vad som händer? Mutta tiedätkö, Kan inte säga kanske 2 veckor efter det där. ehkä 2 viikkoa sen jälkeen Så står det i stor text i Västra Nyland, jag kan inte vara i Karis mer, jag ska därifrån. Sanomalehdessä lukee, että näin Så han flyttade från stan. hän muutti pois. Och i den lokalen hade vi så starkt ungdomsmöte så det är inte klokt. Meillä oli väkevä nuorison kokous siinä tilassa. Folk lämnade kryckorna. Ihmiset jätti kävelyn Och keppeille hela rummet var helt svart. ja huone oli ihan musta. Det här som är i den här baren Serendipity, man sålde upp droger. Ja se baari, missä avoimesti myytiin huumeita. Ägaren bytte, Omistaja vaihtoi. shamanteltet försvann, Shamaanitelta katosi. drogförsäljningen slutade. Ja nämä huumeet katosi. Och vi var mycket för drogpolisen. Me rukoiltiin paljon poliisin puolesta. En drogliga på 70 personer blev fast. Ja tämän liiga, jossa 70 henkeä jäi kiinni. Och atmosfären i stan svänger. Ja koko se ilmapiiri kaupungissa muuttui. Halleluja. Så här har Gud kallat församlingen att agera. Näin meidät on kutsuttu toimimaan seurakuntaan. Jag hade en underbar böneledare som heter Gunvor Österlund, en missionär, en helt underbar kvinna. Ihana rukousjohtaja Gunvor Österlund. Hon är idag långt över 90 år. Hän on yli 90 tänään. Hon har varit min förebedjare i 30-40 år. Hän on 30-40 vuotta rukoillut puolesta. Hon fick i sitt hjärta Hän sai sydämelleen att ordna en sån här bönevandring liksom i stan. järjestää rukouskävelyn Vi kaupungissa. sa så här att alltid när du går ut och går så går den här vandringen och så ber du också. Se tarkoittaa, että meidän tuloskävelylle niin rukoile samalla. 5 år efter det här så började jag titta. 5 vuotta myöhemmin Alla som blev frälsta var inom det här området. kaikki, jotka tuli uskoon, oli tältä alueelta. Säg sen att det inte lönar sig. Sano sitten, että eikö kannattanut. I Gamla testamentet så var det äldstes uppgift Vanhassa testamentissa oli vanhemmiston tehtävä att de skulle sitta i stadens port. istua siellä kaupungin porteilla. De bestämde om du kan komma in i stan eller om du ska ut ur stan. He päätti, saatko sä tulla sisään kaupunkiin vai lähdette pois. Det är vår uppgift. Se on meidän tehtävä. Halleluja. Vi behöver vaka över vad som finns i vår stad. Meidän tulee valvoa sitä, mitä Och vi har rätt att kasta ut det. meillä on oikeus heittää Och vi har också rätt att begära Gud, vi vill ha lite heligt folk in. ja pyytää sinne myös pyhiä ihmisiä. Halleluja. Så det som behöver hända för att människor ska kunna leva på ett bra sätt i en stad, i ett land. Jotta ihmiset voi elää hyvää elämää. Att församlingen lever i en profetisk dimension. Tarvitaan seuranta käydä profetaalisesti. Så att församlingen har ett budskap rakt in i regeringen. Niin, että on sanoma suoraan hallitukseen. Och de kan stifta lagar som är enligt Guds vilja. Ne voi päättää asioita Jumalan tahdon mukaisesti. Halleluja. Här ska jag sätta punkt Päätetään tähän och också gå in i förbön. ja käydään esirukoukseen. Halleluja. Jag överlåter det till dig att leda det här. Fredrik johtaa. Hej. Jag sitter här ute i Sibbo skärgård på vår sommarstuga och kopplar av några dagar för att sedan då åka till en bibelskola och undervisa. Vi har kört bibelskola för en tid sedan denna i Borgå. Vi startade 2023 på hösten och har nu kört 4 terminer. Och nu i höst, den 15 september, så körde vi igång på nytt. Det som är nytt för den här bibelskolan i höst är att man kan vara med på streamen, vilket betyder att du kan lyssna till bibelskolans undervisning på hemmaplan. Vara direkt online med, men du kan också få den här länken som du får, så kan du vara med senare. Se och vara med på undervisningen när det passar din egen tid. Du får tag i det här genom att gå på Karismafarledens hemsida, karismafarleden.fi. Där finns alla uppgifter du behöver för att kunna vara med på streamen. Vi har satt en avgift för 5 euro per dag för att också kunna undvika sådana som du bara
är med för att störa. Jag tror att det är väldigt viktigt att få del av vad Bibeln säger. I vår tid när alla sociala medier, det finns så mycket lögn, så mycket saker som inte stämmer med verkligheten. Jesus säger att det är sanningen som gör dig fri. Inte ens nyhetsmedien idag talar sanning i många avseenden. Därför är det viktigt att få del av det som Bibeln säger och Bibeln undervisar. Bibeln har ett klart och tydligt budskap om vår tid, om ditt liv och hur jag kan bli kvitt min synd. När Jesus bar din synd upp på korsets trä. Och i hans sår kan du och jag bli helad och upprättad. Vilket jag personligen kan vittna om vad han har gjort i mitt liv. Så jag hoppas att att det kan kännas aktuellt för dig att vara med på streamen. Gud kan göra otroliga under i den människans liv som börjar följa honom. Bibelns undervisning är inte bara en kunskapens undervisning, utan det handlar om en relation. Att bli upprättad i sin relation med Gud. Det var kanongrejen i mitt liv. Och det är det också för dig. Så ta gärna del av den här möjligheten att vara med på streamen. Jag hoppas jag kan träffa dig där. Och jag ska be att Gud verkligen välsignar dig och att du får en mening i din tillvaro på ett djupare sätt. Gud välsigne dig. Hej!